Hej, Albin Johansson här och här ska vi göra en ny värld. Och vår värld ska heta fyra. Flickor. Spele jag över levnad. Simon, vad betyder överlevnad? Ja. Och så är det. Vad ska jag trycka nu? Det ska trycka. Och nu startar vi världen. Yay! Och jag vill ha på min mod. Som jag har. Egentligen det här är min brors skit. Jag vill inte vara i en skog. Där. Nej. Fred. Jag vill inte vara i djunglen, Simon. Jag vill inte vara i djunglen. Jag vill inte vara i djunglen. Simon, jag vill inte vara i djunglen. Det finns ju bara djungel. Det finns ingen annan än bara djungel. Jag vill skapa en ny värld. Hur tar man bort världar? Woho! Här är bara värld. Varför har jag ingen mod som jag vill ha? Kolla min mod. Ja. Jag vill ha. Jag vill bara fuska några grejer. Så. Ge mig XP! Simon, och sen vill jag ska, och sen jag ska göra mitt hus. Då tar jag bort all fusk. Först ska jag ha bordplex och en säng. Och så kan du klippa bort allting. Så tror de att jag dödade naturligt.
Jag vill inte att de ska se det. Okej då. Nej, jag ska ha jättemycket att lämna. Alla de här slut och jäklar. Härligt. Tja, ja, vi är tillbaka här. Och nu... Jag hade bara fuskat lite, det allt. Ja, det här moddet vill jag inte ta bort. Det är asgött. Timber mod. Yeah! Är det mer? Nej. Jag kommer bara hugga brunträd. För det är min favorit faktiskt. Ge mig mitt träd. Finns det någon mer? Finns det någon mer? Det där var inget. Det där var bara fusk. Liksom. Creeper. Okej, jag kan väl plantera lite. Nu försvann det. Och jag höll på att faktiskt nysa fast det försvann. Herregud, det regnar ju trä. Okej. Dumma får. Vill du smaka? Hallå! Angardo! Nej. Stå still. Nej. Det där var kul. Nej, det var vilket kan jag gömma? Crap! Nu går jag upp. Jag kommer inte upp. Simon, jag kommer inte upp. Simon, jag kommer inte upp. Jag kommer inte upp. Jag har ingen pickaxe. Simon, klipp bort det här. För jag har ingen pickaxe. Okej, jag vill bara slänga min... min yxa. Jo, för jag vill inte ha diamond yxa. Jag vill ha... Jag ska gå till mitt hus. Vänta lite, nu har jag ångrat mig att jag ska... bara trä. För jag älskar trä. Det där är väl träklubba. Bra. Träspjut är väl... Finns det inte träspjut? Är det där träspjut? Är det? Snygg. Nej, inte alls. Vad ska jag? Inte alls snygg. Skitfull. Mm.
Okej då, ta det lugnt. Detta är väl trä. Bra. Så, bla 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 bla. Nu tar jag bort all det här. Nu måste jag ha en liten säng. Inte cake. Hata cakes. Hata tårtor. Jag har en pickaxe. Men jag vill sova först. Jep. Jag lever för det. Jag är vaken. Så nu är det morgon igen. Nu måste jag bara försöka komma upp. Åka med trä. Yeah. Var är min trä också? Jag vill det. Okej, det här var läbbigt. Det här var konstigt.